Vi har 30 bestemt tallen av vi, så det er kun systemet for løsningen x og x er like med 4, y er like med negativ 0,5. Skal vi titta. Så vi måste använda x och y här. Så om vi använder det första, så har vi 2 multiplicerar med 4. Här där med a multiplicerar med negativ 0,5. Är lika med 0. Alltså min x är 4, y är negativ 0,5. Så har jag 8 minus 0,5a. Är lika med 0. Så om jag adderar båda led med 0,5a. Här är 0,5a. Så har jag 8 är lika med 0,5a. Om vi dividerar båda led med 0,5. 0,5. Så har vi 16. Alltså hur många halvor på plats är 8? Är det 16. Okej, den andra nu då. Om det här är den första ekvationen och det här är andra ekvationen. Så jag ska ta med den andra ekvationen. Så har jag b multiplicerar med 4 fortfarande minus 3 multiplicerar med negativ 0,5 fortfarande är lika med b. Så har jag 4b plus, vad blir det, 1,5? 1,5 är lika med b. Så har jag minus b på båda led. Så har jag 3b, minus 1,5 också på båda led. Så den här blir 0, den här blir 0. Så har jag 3b är lika med negativ 1,5. Dividerar jag båda led med 3. Så har jag b är lika med negativ 0,5. Så har jag a är lika med 16. Och b är lika med negativ 0,5.